men helt klart. Men det är ingenting att fundera på nu, utan det finns 20 minuter kvar och det är bara att köra. Tack så mycket, Pernilla Winberg. Fighting spirit ifrån hennes sida. Alltid taggad, alltid på tårna och framåtlutad. Den gamla damen som Leif Bork kallade henne. Ja, Linköping fick igång sitt spel här i den andra perioden och det var Sydney Morin som öppnade målskyttet för just Linköping. Ja, men det är hon. Hon tappar nog Winberg är det som oftast offensivt levererar, och här var ju en riktigt bra passning från, och att upptäcka det här från Winberg rakt över. Och Morin får gå in och skjuta, och det här gör hon ju oftast, precis som Hirikoski, oftast väldigt, väldigt bra. Man hittar luckorna och det gjorde hon bra. Sydney Morin som är motsvarigheten till Jenny Hirikoski i Luleå, alltså en av de absolut skickligaste backarna, inte bara i den här finalserien utan i hela den här serien SDHL, alla spelare inräknade. Linköping, de skapade mängder utav lägen i den här andra perioden och borde kanske ha fått mer utdelning, eller vad känner du, Maria? Jo, de skulle haft för deras skull att vara med i matchen, men på ett annat sätt skulle de väl behövt en två mål varje fall i den här. De har haft väldigt många chanser, likt det spelet som Luleå hade i första, där man har parkerat i anfallszon. Man har inte riktigt studsarna rätt här, till exempel Winberg helt ren. Ja, måste den ska ju sitta. Och i ett sånt här fall, varje fall när man ligger under så pass mycket, så måste ju de här klara chanserna sitta. Och det är klart de känner det också, att kanske att tåget har gått. Ingrid Morset först och Pernilla Winberg därefter. Men vad hände sen? Jo, en kalldusch för Linköping när Rebecka Stenberg rusar fram, snor åt sig pucken och gör sitt andra mål för kvällen. Hon är som förbytt. Chris var inne på det. Vad har hänt med Rebecka Stenberg? Nej, men hon följer ju med någonstans i lagets offensiva kvalitet i den här matchen. Hon fick ett skott på mål i andra perioden som går egentligen ganska långt över mål, tror jag, men som hittar in ändå. Här får hon ett bra läge och känner väl att hon har ju redan gjort ett mål. Det är liksom ingen press på henne, utan hon spelar sin bästa hockey idag, och det är väl trevligt med tanke på att det kanske antagligen är hennes sista då. Men ska hon verkligen sluta? Så hade Ylva Martinsen haft stor nytta av henne i landslaget. Jo, men så är det. Hade både du, jag och Ylva Martinsen fått bestämma, hade hon ju fortsatt spela. Men livet ser ju lite annorlunda ut för dem och spelare. Nej, vi har ju tyvärr inte den makten. Nej. Ja, Nordin då? Även hon är spelare, precis som Rebecka Stenberg, som fram till den här finalmatchen kanske har varit lite osynlig. Men hon visar en del kvaliteter. Jo, men utan tvekan. Vi har ju höga krav på dem som är duktiga. Det är därför vi har kraven. Hon har levererat offensivt vissa matcher. Ibland blir hon osynlig för att de har lagt sig som ryggsäck på henne. Det har varit jobbigt för henne. Men samtidigt har ju det också gjort att andra har fått ta mer plats. Att hon gör grovjobbet, kanske inte det som syns. Men en sån spelare, det är klart, hon ska liksom kunna någonstans rycka av den där ryggsäcken och köra ändå. Och det har hon inte lyckats med förrän idag. Nej, och en viktig spelare för damkronorna i det VM som stundar, som ni ser här i Sveriges television. En annan spelare som har väldigt mycket fysik och väldigt... ja, men mycket grovjobb i sig är ju Ronja Savolainen. Och i en finalserie så är det ju en oerhört hög anspänning. Vi såg ju bilder från matchen igår efter segern. Hon firar och sen sjunker hon ihop, nummer 88 där i rödklädda Luleå. Hon berättade efterhand att hon svimmade på grund av den enorma glädjen som hon upplevde efter den här segern. Sen är det väl kanske så också att vätskebrist är en liten bov i dramat också. Ja, vi ska höra hur det lät från hennes sida inför den här matchen. Vi gick in i den här finalserien som regerande mästare och har varit favorittippade sedan dag ett. Hur hanterar man den pressen och det favoritskapet som ni ändå har? Nej, men jag tycker vi ändå hanterar det ganska bra. Vi har inte som kollat så mycket nyheter eller vad det står där, utan det är mest det som vi gör inom laget och så. Det är ändå, oavsett om vi är favoriten eller inte, så måste man ju ändå spela som man spelar, och tyvärr så gick ju två första matcherna inte så bra som vi önskade, men nu är det ju 2-2, så nu kommer det bli kul. Igår var ju en måste-match för er del. Jag kan tänka mig att det är en hel del nerver inblandade där. Jo, det är klart. Det var nerver igår jättemycket, men vi hanterade det bra och nu är det bara att släppa loss idag, och nu ska vi visa hur bra vi är och bara köra allt som vi har, lämna allt på isen som vi bara kan.
Du sa ju till mig igår att du nästan höll på att svimma för att du varit så himla glad. Var det lättnadskänslor som kom där efter matchen?